Dat is wel goed. Nou, ik heb een half uur geen hiervan op gedaan. Dus hiervan op het trein. Jawel, mijn papa. Oké. Ik zou zeggen, go back to Skurriana en zo klein. Ik zou zeggen, I know your brother. Are you half as good as Han har rätt på YouTube. Ja, du, han har på YouTube för dagen om. Vad ska du med dig förresten? Är det grejt att vara uppkallad? Du kan få gärna fiskutella. Ja, gärna. Ja. Det kostar pengar det här. Det är så att vi ställer oss. Ja. Now you die. What do you want you love? I can be your hero, baby. I can kiss away your. I will stand by you forever. You can take it away. Du må appellere til publikum. Så må du sige så falsk. This will always be mine. Oh, you lie with your own eyes. I'm a G.G. I've lost my mind. I don't care. Jävla värsta ta bilder va när du. Jävla lång när du tar bilder. Hallå du kall, du kall mig. Hallå my